Att han vann mitt på där. Och Jens Marsten Bjarkar i storun stöde. Oj, så vill det vara den här frier. Så får han skåta. Och bollen fer i nätet. Savo Milošević har långt skåra. Ingen chanser till Jens Marsten Bjarke här. Savo Milošević, 3 år gammal. Har spelat 13 landslister för Jugoslavia. Här är fyraren Chatamon, Slaviša Jokanović. Och så är brottliga 2-0. Detta lyckas nekv början av disken i Beograd, 24 april. Da Jugoslavia kom 8-3-0, da i några 30 minuter var farner, och det luktes en stor tappe. Ja, så färre föregar. Toten ut till Allan Müller. Väl i 4! Och föregar på mål! Allan Müller är skadad! Och i första förska Allan. Och en halt här fotboll till er mest einfalder. I halvtid vi fick en elvering från Andreas. Fram till Tota ut till Allan och så in till Jan Allan. En av 34 elveringar. Rodovic. Lovnis Leison här. Ja! Nej. Predrag Mijatović. Öger till 3-1. Markeringarna är inte så goda. Milošević. Oj, han skårar! Savo Milošević skårar till 4-1. Det ser inte ut som att först lägger trycka säljan ekor på det. Så kommer ett brandskott och åter ett mål. Nej. Och Savo Milošević skårar rätt. Här är det långt efter på spel. Man säger Jugovic är ser ohäppen. Oj! Nej, så lätt och einfalt är det. Att det var Slaviša Jokanović ur Tenerife som skårar här. Det är inte som bjöd sig fram till öl och tro på. Inte flytelse, och så är en spelare här. Stojković läser. Och så är det Jugovic. Så ett nästa till Jugovic. Först ska välja en fullkomlig utplacering. Jugoslavien tar skiftet ut nu. Får man fjörstan in och tar hundar roliga gärna. Ja. Så är det. Oj! Nej. Hatta skottet här uppe på borgen är bättre lagt nu. Sinisa Mihailović av Vettelnum. Mihailović. Väl fyra, men point av Kosic. Och så brukslar domaren för en brottsbastje. Nej. Allan Müller emot Stojković. Och sätter bollen i nätet. 8-1 till Jugoslavia emot Faroes. Jan Dam och Andreas Hansen har kunnat färre av Vattenån och vi går fram vi ska.